lyssna när du säger hur han ska bli. Och när du faller ut ur ramarna och mallen som du skapat går ingen fri. Du måste nog släppa nu fasaden rämnar. Juri, du som vet alla svar, säg nu, hur ska det bli Mats? Du hittar fel hos alla och en var, och det är det alltid kaos. Vi kommer inte längre nu, för Juri, alltid du tjatar och går på när saker inte blir exakt så som du bestämt. Du borde veta lite bättre och vara ödmjuk inför det att ditt liv har vänt. Och sorgen du krampar vid, och släpp nu taget. Juri, du som vet alla svar, säg nu, hur ska det bli man?